Jag ska visa Komo Flockman som pressar färska flingor. Och genom att ta bort översta stycket kan man välja om man vill ha tunna eller grova flingor. Genom att ta bort den här så kommer man in i själva kvarnhuset om man till exempel vill rengöra. Nu ska jag visa er hur det går till. Först väljer jag alltså inställning här. Ta av locket. Sätter på kvarnen. Här har jag rågsäd som jag häller i. Det låter naturligtvis mindre om jag sätter på locket. Färska rågflingar.